kavla. Blir det god kaka? Ska vi göra en gris? Ja. En gris? Ska du trycka? Så. Nej, det är en gris. Nej, det är ingen fisk. Det är en gris. Ja, en gris, ja. Titta, så. Så får man lägga den där. Och så får du kavla lite. Ska vi göra ett hjärta? Ska du trycka? Tryck. Så, ja. Titta. Nej, det är ingen fisk. Titta, ett hjärta. Ett hjärta. Så lägger vi det där. Där, ja. Hejdå.